Ja. Och vi förberett för Dagny. Ja. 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 Du, jag kan ta en här bara, eller? Ja. Ja, vad gott du är. Ja. 104. Mm. Mm. Jag tyckte det var någon som sa att de var 108. Ja. Vad gör Dagny till en så bra bloggare? Hon vet vad som händer och sker runt omkring. Hon vet det alltså? Mm. Men här är ju fest nu. Nu är det fest? Ja. Är det för att Dagny ska komma eller? Ja, det är det. Det är det. Ja. Kom hit och spill. Hur ofta är du ute och föreläser så här? Ja, jag föreläser inte. Jag bara visar upp mig. Hur sparar du breven? Klara till den. Breven som kommer till dig. Ja, ja, ibland får jag svara dem i klump. För det går inte att svara alla. Sveriges äldste bloggare. Jag bloggar. Jag vet inte vad en bloggare är. Jag sover dåligt. Annars säger jag jättebra på det mesta. Har du en snabbstor då? Nej, ja. Inte många. Nej. Det måste vara väldigt högtidligt. Ja. Nej, snabbt säger jag inte mycket för. Nej. Det är för starkt. Ja. Ta väl emot Dagny Karlsson.